Här har vi lektion nummer 25 som är den här kursens kortaste lektionsmaterial. Vi ska prata om hur man följer upp testerna i form av en testrapport. Och testrapporten, det är det dokumentet som skrivs när testerna är färdiga. Och då vill man berätta hur det har gått. Har vi gjort enligt planeringen? Om vi inte har gjort enligt planeringen så behöver vi beskriva det. Men fokus behöver ligga på de eventuella avsteg vi har gjort. Det vill säga vi vill inte upprepa hela planeringen en gång till. Vi vill inte berätta att först hade vi tänkt att vi skulle göra så här och sen skulle vi göra så här. Utan berätta vad vi inte gjorde av det vi tänkte att vi skulle göra. Berätta hur många fel vi hittade och hur allvarliga felen var. Och berätta vad resultatet och vår magkänsla säger om systemets kvalitet. Idag är det många som inte skriver någon testrapport, men det blir ni tvungna att göra i det här grupparbetet. Anledningen till att vi inte skriver någon är precis som vanligt att vi håller på att jobba agilt, och när vi jobbar agilt har vi inte tid att skriva så mycket dokumentation för vi har så korta sprintar. Är vi nu i en organisation där man skriver en testplan, då är det sannolikt att man skriver någon form av testrapport också. Skriver man ingen testplan så skriver man nog ingen testrapport heller. Men testplan, testrapport vid behov. Vill lite exempel här då. Det finns en icke-agil testrapport har jag lägger upp på LearnPoint. Och det finns även en icke-agil, alltså en traditionell testrapport i boken också. Det finns lite exempel här på lite mera agila testrapporter. Och i förra kursen höll vi på med så här one-page testplan. Man kan tänka sig samma tanke här, att det är liksom någon enstaka sidas testrapport. Här kommer en testrapport på engelska, en traditionell testrapport på engelska. Och jobbar man agilt, ja men då är det här ett ganska ovanligt dokument idag. Det kan till och med vara så här att det som finns i ditt testverktyg, det duger som testrapport. Det vill säga du kan exportera ut lite data, lite tabeller, lite diagram och så gärna komplettera med några egna fria textrader om hur kvaliteten känns i systemet och vad är din tolkning. Det är min vanligaste kommentar när ni skriver testrapporter. Det är att om du skapar någon form av diagram, vilket jag har tänkt att du ska göra här nu i den här testrapporten då. Ni ska visa med hjälp av tabell och eller diagram hur testerna har gått. Men det är väldigt viktigt att du hjälper läsaren att tolka diagrammen. Så det räcker inte att bara säga så här, ja, men så här såg tabellen ut. Det här är mängden funna fel och så där. Utan beskriv om det var bra eller dåligt också då. Så här kan det se ut ifrån ett verktyg, och det råkar vara en bild från Rectest igen. Det här är en översikt över kraven. Totalt fanns det 24 krav och till dem fanns det 19 testfall. Det här är krav som har testfall, de där, och det här är krav som inte har några testfall. Den här ser inte så bra ut längre. En vacker bild, men den visar att ganska många, typ exakt hälften av våra krav har inga testfall. Så 12 krav har inga testfall. Och det betyder att de kraven kommer vi inte testa. Vi kommer ha tur om vi råkar testa dem. Här har vi någon slags progress overview. Här är mängden exekverade testfall. Och det visar oss att det gröna är hur många som har körts. Och här har vi den gråa är testfall som inte har körts. 6 stycken testfall har inte körts överhuvudtaget. Och har vi nu tänkt oss en release imorgon till exempel, ja, men då blir det nog ingen bra. Då har vi inte kört, har vi inte testat allting ens längre. Och sen antalet fel som vi hittar. Och då kan man ju börja sätta dem i relation då så här till varandra. Att om vi nu har 24 krav och vi har kört lite tester på dem och hittat 3 buggar. Är det bra eller dåligt? Det är ganska lite buggar då i förhållande till antalet krav. Och å andra sidan så har vi kört 13 testfall. Och av dessa 13 testfall har vi hittat 3 buggar. Det var en ganska stor andel. Om man då skulle fortsätta och dra ut en linje här så skulle man kunna tänka sig att det blir några buggar till när vi kör de sista testfallen här också då. Så kan man tänka sig den här, och med, som sagt, med en tolkning på den också. Och ni ska ju göra en testrapport i er rapport också då, i er grupparbete. Och då kan man exempelvis göra det så här baserat på ett verktyg. Eller så gör man då diagram i typ Google Sheet, alltså Google kalkylark. Kan man skapa diagram, och det är väldigt nyttigt att träna på att göra diagram i Google kalkylark. För Google kalkylark eller då Microsofts motsvarighet Excel
är verktyg som ofta används på företag och ofta används av testare för att analysera och vända och vrida på data. I det här fallet när det är så här att ni har kört era 20 testfall och hittat några få buggar, så är det ju inte själva innehållet kanske i diagrammen som är det mest spännande, utan just det att ni har fått ihop vettigt data, alltså fått ihop någon slags vettigt diagram av dem. Det går inte att analysera så mycket när man har utfört tester på 20 testfall. Men det går ändå att lägga till en textuell förklaring till vad ni håller på med, och om det ni visar på vilket sätt läsaren ska tolka det som bra eller mindre bra resultat. Så tänker jag. Så det ni ska göra till testrapporten i er rapport, det är ju att skapa en traditionell testrapport baserat på de mallar ni precis fick av mig och det som finns i boken. Och det var det som var i det här kapitlet, i den här lektionen.